Hej, välkomna till Andreas Reseklubb här. Vi är fortfarande i Indien och fortfarande i Chennai. Men nu har jag faktiskt tagit mig till beachen här i Chennai. Första beachen i Indien. Ja, den är ganska populär. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag ska inte bada här. Det har jag fått nog av i Sri Lanka. Men ja, vi får se vad vi gör. Kanske går att äta något som vanligt. Ja, jag vet inte riktigt vart den här vloggen kommer att leda. Dels så ska jag testa här Media Mode som jag köpte för två videor sedan. Se om ljudet är bättre nu eller inte. Så ja, men det är bara att hänga med. Så gör vi ett litet test här och fångar dagen i Indien, i Chennai helt enkelt. Så häng med till... Thank you. Selfie. Fick väl vara efter typ en minut på stranden. Ja, händer lite eller vad? Ja, då. Vi fortsätter väl att se vad som händer. Det händer inte jättemycket på stranden, men ja, folk har lite selfies, folk hejar lite, hallå, hallå. Och ja, händer inte jättemycket, många tar selfies, inte på mig då, utan på sig själva, det var bara en gång de ville att jag skulle vara med, så, än så länge, men ja, jag fortsätter väl att se. Om det händer något. Vad är det för dag idag? Onsdag är det då. Onsdag klockan 11. Så jag vet inte. Jag vet inte varför man är på stranden då. Men... jag är ju på stranden också. Var är du från? I'm from Sweden. Sök vart nu. Yeah. Jan Mohan Reddy. Jauva. Are you from Chennai? No. Chennai? Nej. No, sir. I'm from Vishakhapatnam. Okay. Andhra Pradesh. Vaisak. A selfie? Yeah, sure. Yeah, depend. Okay. Hey, bye. Yeah. Thank you. Nice thank to you. Meet you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Bye. Så, precis när jag sa att de tar selfies på sig själva, då kom från ett helt gäng som ville ta selfies med mig. Och jag fattar inte riktigt vart de var ifrån. De sa ju det, men jag har inte riktigt koll på Indien, inte alls egentligen. Men det jag vet är ju Chennai. Och jag vet ju ungefär vart Mumbai och New Delhi ligger. Och Kolkata dit jag ska, men jag har ingen koll på resten. Men ja, det här var nog biten för mig tror jag. Det var lite kul. Ja, det blev lite... det hände lite i videon för en gångs skull. Ja, men ja, vi får se vart videon leder härnäst. Men det här var i alla fall stranden i Chennai. Så ja, den var helt godkänd tror jag. Ja, ja, man blir inte jättesugen på att bada, det är jag inte, men... ja.
Ja, ja, vi ses senare. Någonstans i Chennai. Jag vet ju inte vart den här dagen leder, som man så säga. Klockan är ju bara 11. Så blir väl käk härnäst som är på schemat. Men ja, får se. Hittar jag något kul så kan jag väl filma med, annars så... No, thank you. I'm just walking. I just want to see the beach. No, Sweden. Are you looking any local sightseeing? Basrika Chan? No, no. No, thank you. No, thank you. Thank you. Sir, where are you going? I don't know. Yeah, no. I don't know anything. My friend, you give me selfie. Yeah? Yeah. Känns inte riktigt som att det har öppnat än. För det finns, som ni såg här på, det är ju massa, vet du, street food trucks här. Så frågan är om man ska gå hit senare ikväll. Se vad som händer då, om det är lite mer action. Det har ju varit lite, det var tre stycken som har velat prata med mig. Ja, om man, tre grupper. Så man har varit lite populär. Det är bra. Det är bra för självförtroendet. Men annars så, ja. Det är ganska chill här än så länge. Jag tror att det blir mer ikväll, för som du ser, så plockar jag upp på grejer. Så ja. Så ja. Det är, ja, som sagt. Det är nog förberedelse inför kvällens aktiviteter. Ja, men vi ses, fortsätt kolla så får vi se vad som händer. Very fast food. Thai fast food. Thai fast food. Welcome to Chennai. Thank you. Where are you from? I'm from Sweden. Why? Sweden. Wow, very nice country. Yeah. Many people coming to Sweden. Sweden, yeah. Yeah. Yeah, no. Wait, my camera. Yeah, camera. You on camera? YouTube. You will be famous in Sweden. Like any sightseeing? No, it's okay. Why? Why? I like to walk. Actually, I go to the sightseeing. You see. The camera up. Camera up. Okay. Oh, thank you. It's okay. Thank you. Hi, friend. Hello. How? The top friend. No, no, thank you. Any sightseeing in Marina Beach? No, thank you. It's okay. Thank you. Så, ska nog köpa mig något att dricka då? En Pepsi kanske? Ska vi se här. Hello. Hi. Can I have a Pepsi? Yeah. A cold one? How much? 40 minutes. Yes. Thank you. Thank you. Oh, thank you. Sir, you want to talk? No, thank you. It's okay. Nearby, no. St. Thomas Church, Kabaleshwar Temple. I will show the photos. No. Just I will show the photos. No, it's okay. I'm tourist guide, sir. Yeah, it's okay. This side you will ocean visiting up and down 2 kilometers. Okay. Same army quarters which you will visiting 20 yeah. meters you will ocean okay. water reach. Yeah, but thank you. It's okay. Ja, så. Ja, de vill att jag ska åka på sightseeing. Varenda tuk-tuk-chaufför är på mig.
Men det är kul, det är kul. Det blir lite content eller vad. Ja, men vi fortsätter gå här. Nu går jag ju, jag går ju förstående längs beachen, men på väldigt, ja, där som alla matställen är och där alla tuk-tukar. Ja, då avslutar jag denna video här faktiskt. Precis i ingången där jag började. Så ja, tack för att ni har tittat på lite flummigt på stranden, lite, ja, lite selfies, lite tuk-tuk. Så ses vi i nästa video. Jag vet inte om vi gör en till film härifrån. Annars så kan det hända att nästa video blir en 24 timmars tågresa till Kolkata, Calcutta. Så vi ses i nästa video helt enkelt. Från Chennai eller på tåget. Så ha det bra till dess. Så ja, ha det bra. Och glöm inte vart ni hittar mig. YouTube. Andreas Reseflum. Yay, yay, yay.